Vad säger de? Oh men du! Helvete! Du knäckte på stegen med ditt ben! Det ska in skottsteg nästan som vanligt. Ja, vi är bra på att flyga i alla fall. Du kanske spikar in en sån där dämpare i benen. Det hade min kompis. When you dream, what do you dream about? Det är så här jag har. Oskar, det blir ingen 20-årskanal ikväll. Jo då, men inte för han. Vart då? På utsidan. Landa var sweet. Vill du köpa köttbull och mackor? Jag säger att du är ung i dig. Åh, stackars Oskar, han kan inte äta någonting. Han ligger där inne bara. Vi kan inte äta. Ingen batteri på telefonen, nej, men fattar han. Ja, vi snackar bil, det måste ju fan. Men, ja. Andra.
Förlåt, tog jag det in så. Tog du in så. Det här är mindre. Är du hungrig? Du kanske spikar in en sån där dämpare i benen. Det hade min kompis. Vad säger de? Punktera knät och så gipsa. Korsband och en benbit här. Åh, helvete. Vi är till början. Tyst. Vart är presenten? Ja, laddaren ligger i bin. Ja, det är ändå inte gott att ladda. Vilket håll? Kan man under? Ja. Martin, det har varit sin rätt. Så då? Det kunde vara värre då. Det hade kunnat vara John som låg där. Vad ska jag? Hans, hade du present? Den tog John då. Men den ligger ju i bil. Jag vill skära i mitt knä. Vill du inte sova? Nej, jo, jag vill sova. Alltså, jag kommer ju simma annars. Släck han. Jag kan skära. Tjena! Vart har jag hamnat någonstans? Jag minns bara att jag flög i Sollefteå och landade konstigt. Du landade i Övik. Ja, jag tror att vi kan kalla det här för ett avslut på säsongen. Men... Får du käka? Nu ska vi käka. Bye! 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 Jag vunnit med mycket när jag är inne. Alltså jag har ju vunnit med lite grejer idag. Bucket list. Vi börjar med hoppa typ 25-30 meter. Check. Brutet någonting. Check. Åka ambulans för första gången. Check. Morfin. Check. Har du fått det? Ja. Ja. Punktera knät. Check. Väldigt bra dag alltså. Satan. Nej! Vad gör hon? Jag mot ratten, jävlar. Han var ju fan, det finns lite hål. Hon var lite. Dra ner bussen av. Nu vart det Oscar-tungen där. Någon som skit? Ja. Ja. Då har ni en barn. Vad kallar du mig för Håkan? Yeah! Oh, kik himlen, pojka! Kik skörten! Fan, vad bjuder du, pappa! När jag blir lika stor som dig, Hans, då ska jag köpa en Ford också. En Ford Transit. Hej. Nej, vad var så bra. Han lät inte så nöjd. Vad sa han? Taktåten ska inte hålla på. Ja, du och jag hörs till veckan. Så. Mm. Hörs, hej. Hörs, hej. Nej, jag vet inte. Dun. Är det opa? Jävlar. Hur får du vara det där? Det är som lite... Vete. Runde med rätt flagga. Jävlar. Det där är next level. Jag landar ju på sweet.